aldrig varit i Finland, men jag kan finska. Jag lärde mig finska nu när jag varit här. Kolla, den heter Punky Bank. Men de är punky. De har inga pengar. Yhten kuluvus. Det betyder gemenskap. Kolla, jag har knappt varit i Finland i 2 minuter. Jag kan redan finska. Satana perkele. Det är det jag kan. Jag kan bara svära på finska. Välikattu. Det är gatunamnet. Välikattu. Jaha, jag trodde du pratade italienska. Kava, så ser man en kaffe i alla fall. Hallituskattu. Hallituskattu. Hallon och körsbär.